Hej, jag heter Oskar Olenius, jobbar på Linköpings Stadsmission Second Hand. Du har väl inte missat att vi nyöppnar vår lokal i Tornby, Roxholtsgatan 14, den 20 och 22 oktober. Häng med in så ska jag visa en liten bild av vad butiken kommer att se ut som. Häng med! Så här är våra nya fina öppna entré. Här har varit en vägg tidigare. Så nu är det en helt öppen lokal med 500 kvadratmeter butikyta. Så här kommer vi ha våra nya, vi håller på att bygga upp våra nya bokavdelning och medieavdelning med riktigt bra priser. Så där ni kommer in nu är ju våran möbelavdelning. Den kommer vara interagerad med mycket andra saker. Våra nya kassa. Någonting som blir väldigt speciellt är att vi har några vågar här. Och det är för att vi kommer börja sälja kläder på kilopris. Så det kommer vara mycket billigt med kläder. Så man kommer både kunna hitta kläder på, i parkdagar och det kommer vara kläder upphängda här. Så här har vi vår nya herravdelning. Så häng med bort. Och just nu håller vi på att bygga upp vår nya sport- och fritidsavdelning. Och även vår damavdelning. Så häng med, fortsätt med här. Så här kommer man hitta ett stort utbud av varierade kläder och skor och accessoarer. Följ med bort här. Fortsätter vi med damavdelningen och här håller vi på att bygga upp nya fina fräscha provrum så att ni kan prova ut alla fina kläder både till vardag och fest. Och här håller vi på att bygga upp vår nya barnavdelning där vi både kommer ha kläder och skor och leksaker. Där har vi en del av vår personal som håller på och riggar upp för den stora festen som komma skall. Så fortsätt med här så kommer vi ha vår nya elavdelning och även våra prylar. Så där kommer vi ha både lite specialerbjudanden och mycket kvalitets och antika saker. Så följ med oss på vår resa. Följ med oss till Tornby. Vi öppnar ny den här butiken 20 till 22 oktober. Sen är det bara att komma tisdag, torsdag och lördag varje vecka och fynda på Linköpings Stadsmission Second Hand.